bra till det. Vad gör du för något? Jag blandar. Vad blandar du? Jag blandar i smeden. Vad för smed? En pannkakssmed. Vad bra. Det har du försökt få fram. Ja. Hej då. Inspel står det. Okej, bra. Då jag spelar den in. Oj. Wow, på ditt skal. Nej, jag tror faktiskt inte det. Vad gott det ser ut. Vänta, en till. Jag är grym på det här. Blom. Plopp. En till. Sista. Oj, Tredje gången gilt. tredje gången gillt. Den var fin. Titta, då ser vi de 3. 1, 2, Okej, ska vi spela lite då? 3. Nej, men nu förstör du mina. Okej, du kan stänga av den om du vill. Hej då. Igång. Okej, den första pannkakan. Vi skulle ha så här klippgrisar. Igång. Ja, den första pannkakan. Oj, vad den blev bränd. Första pannkakan. Det Riktigt behöver inte fin. ställa här så. Riktigt fin pannkaka. Ja. Känns det Greta? Jag kunde slänga så här i luften. Vi får se sen igen. Hur känns det? Den klassiska frågan, hur känns det? Det ser väldigt fin ut. Tycker jag också. Det ser bra ut. Ska du hämta en tallrik där? Det här är perfekt. Sån här skiffel. Men hämta 2 pannkakor. Nej, 2 tallrikar. Eller summor. Det är alltså bra att ha en över. Om du förstår vad jag menar. Den håller värme. Ja. Ska vi se en Kajsa? Ja, det där går jättebra. Ja, nu är Första pannkakan klar. Första pannkakan. Woo! Nej! Det här ser pannkakan ut. det är bra. Det är en massering. Bra. Det är på inspelning. Skitbra, det blev en taco typ. Det blev en dubbel pannkaka. Hejdå. Hejdå. Vad suddig den blev. Nu blir det en tjock pannkaka. Jag vet, den suddade borta, men det var coolt. Men varför vill ni inte bli suddig nu?